Då säger jag välkommen till det andra programmet i den här serien om döden. Döden väcker ju en väldig massa tankar hos oss människor, och framförallt så har vi en väldig massa uppfattningar om vad som händer efter döden. Sen människan kom att dominera här på jorden så har det faktiskt dött ungefär 106 miljarder människor. Och om det nu till äventyrs finns ett liv efter detta så, och där det livet i så fall levs, lär det vara väldigt trångt. Det kan man i alla fall konstatera. Vi ska i alla fall i det här programmet diskutera lite mer om vad som händer efter döden. Till min hjälp så har jag ett antal begåvade personer. Det är så roligt att se er sitta här. Och jag börjar med Katarina Bergström. Du är kundrådgivare på en begravningsbyrå som heter Fonus. Och jag skulle fråga dig, vad är svårast i ditt jobb? Kort, var det? Kort svar. Ja. Jag tycker faktiskt att det är svårast när man möter kunder som inte riktigt är överens. Alltså man kommer in i kundrummet och en vill så, någon annan vill si. Eller att man överhuvudtaget inte vill prata med varandra. Och det här kan bli lite svårt att tackla. Det är nästan ibland som att döden lockar fram det sämsta i oss andra som är kvar. Och ja, då är det svårt. Jag har också teologen och tanatologen Philippe de Croix. Du är här igen, du var med förra gången också. Har du tänkt på din egen begravning? Ja. Vad har du tänkt då? Jag har tänkt många olika spår. I den bästa av världen skulle man förena det man studerar, olika uttryck, olika kulturella spår till en ny. Sen finns det ju fåfänga som gör att man lockas av vissa delar mer än andra. Tänker den här fantastiska scenen där Fanny och Alexanders pappa blir begravd i en bit in i Fanny och Alexander. Otroligt pampigt med hästar med svarta plymer och sorgeorkester och otroligt mastigt inslag. Det vore ju något. Låter dyrt. Det låter väldigt dyrt. Och sen har vi också med oss matkonnässören Carl-Jan Granqvist. Du är med. Jag sysslar aldrig med mat. Va? Jag sysslar bara med det. Kombinationen subjektivt, aldrig objektivt. Jag sysslar med måltid. Ja, just det. Du är dessutom professor. Aha. Ja. Måltidskunst, är det på norska? Jag tänker att du skulle sluta på det sättet. Det är egentligen, jag ska berätta varför jag kommer att tänka på dig när vi pratar om döden. Och det är så att för många år sedan så träffade jag dig i samband med ett radioprogram. Och då gästade vi Grythyttan och du visade omkring. Och sen gick vi förbi någon sorts liten monter. Och i den låg det några konstiga, ska jag säga, karameller. Och sa, vad är detta? Och då sa du, det är begravningskonfekt eller konfektur. Och jag hade aldrig hört talas om detta hela mitt liv. Och när vi skulle göra det här programmet så vi måste ha med Carl-Jan om detta. Och det ska vi prata om. Kommer du ihåg, vi tittar på en liten konfekt. Ja. Och där stod det, här ligger konungen sin spira ner och tiggaren sin grav. En rättvis moder jorden är. Hon ger dem varsin grav. Ah. Jag kan trösa mig att jag kommer inte ihåg. Rättens moder jorden är, hon ger dem varsin grav. Elegant. Det jag tänkte fråga dig om din begravning, blir det champagne eller blir det kaffe med dopp efteråt? Ja, det blir inte kaffe med dopp, men det blir chokladbiskvier förstås och lite madeira senare, men det blir väl ändå något substantiellt. Man brukar ju börja med buljong och piroger. Och sen kan det beroende på hur långt de har rest, de som kommer, så får de väl... Ja, det blir säkert en supé också. Ska det börja med buljong och piroger? Ja, men det gjorde man alltid förr. Det var varm buljong och piroger. Mm. Och sen så, man behöver lite värme när man kommer. Man blir ofta ganska kall, svalt med begravningar. Och då behöver man någonting att värma sig med. Och sen så kanske man går till bords. Eller, beroende på vilken typ av begravning det är. Men man vill omedelbart ha buljong och varma piroger. Är det en vanlig beställning? Nej, det är inte så vanligt. Och jag tänkte på det att efteråt så behöver man ju verkligen höja blodsockret, eller hur? En begravning tar ju på så här. Men då var det i alla fall någon kund jag hade som tyckte att vi kunde väl servera något före begravningen. Så då blev det champagne och snittar innan begravningen. Så att de var på bra humör och hade fått blodsockerhöjning och allting sånt. Det blev en väldigt trevlig begravning. Jag tyckte det var rätt kul. När min mamma gick bort
så fick hon stå på lite parad i salongen hemma på gården. Och då var det ju bara de som hade blodspann som var där. Och då hade vi en manskör, min mamma var tokig karar, så vi hade manskör utanför som sjöng hymner. Och sedan fick man gå fram. Och det var lite intressant, för min son var inte så gammal då. Och han stod ju henne mycket nära. Och när vi inte såg någonting, då gick han fram och nöp henne i armen. För att se om hon skulle reagera eller inte. Sen skruvade vi på kistlocket och gick ut och läste ut henne som jag gjorde förr i världen. Och sen hörde vi kyrklockorna över Kilsbergen och då åkte vi ner. Och så var ju kyrkan fylld av folk. Men vi åt ingenting före. Nej, vi samlade oss där. Men ni hade alltså öppen kista på begravningen? I hemmet. Det är inte speciellt vanligt i Sverige. Nej, väldigt ovanligt. Jag har aldrig varit med om det och jag har nog inte hört någon kollega heller på senare tid som har haft det under en begravning. Utan i så fall är det någon form av visning eller något sånt innan i ett mindre rum eller i avskilt sådär. Är vi väldigt traditionella när det gäller begravningar i Sverige? Ja, det skulle jag vilja säga. Jag tycker att det verkar som att det rör sig ganska trögt i hur vi genomför våra begravningar. Tittar man på filmer från 50-60 år tillbaka så ser det nog nästan exakt likadant ut, i alla fall när det gäller i kyrkan. Sen kan ju de borgerliga begravningarna ta ut svängarna lite mer, men det är fortfarande, det går liksom, vi håller oss till det som vi är vana vid för det mesta. Det är ju inte ovanligt heller historiskt att som du var inne på, Carl-Jan, att man stärker sig med värme inför begravning eller under begravning. Men ofta har det också skett med hjälp av hederligt gammalt brännvin för att stärka sig och då få upp ångan lite och få upp värmen. Så historiskt har ju både likvakor och begravningssammankomster ibland urartat i fullständiga fylleslag. Det har inte varit helt ovanligt heller. Men likvaka, är det någonting som man... Det, jag tycker det läser man bara om Irland, att de har ordentliga wakes. Men man får komma ihåg, om vi tar de här stora människorna som dör vid förra sekelskiftet, man är ju så orolig skendöd. Att en av våra största bergslagsbor, Erik Johan Ljungberg, han bygger ett mausoleum och drar in telefon och elektricitet in i graven. Man vet aldrig om man pignar till. Nej. Och ni vet att Alfred Nobel hade pistol under huvudkudden. Och skulle han bli skendöd och vakna skulle han kunna skjuta ett skott. Så att de kom, ja. Så de kom faktiskt. Och det är ju en sann historia. Absolut. Samma som det finns de här ringklockorna. Innan telefonin så fanns ju ett snöre fäst nere runt en läm. Alltså ett finger eller en tå eller liknande, så kunde man rycka i den. Om det då visade sig att man var skendöd så ringde den bjällra ovanför graven. Och då skulle ju folk söka sig till det. Det används oftast idag som skräckfilmsmotiv för att det ska ringa bjällror över kyrkogårdar vid tolvslaget. Volkan Hordin, ni var ju helt övertygad om att han om någon skulle kunna kommunicera från andra sidan. Så han talade om för sin fru liksom att när jag dör så på dödsdagen då ska du samla folk för att är det någon som kommer igen så är det jag. Så hon gjorde det i stort sett hela sitt liv, så samlades hon ett gäng och de satt bredvid ett bord och så väntade man då på att Harry skulle lätta att meddela sig från andra sidan. Men det gjorde han icke. Det kan man fundera på idag. Jag har nog inte varit med om att det är någon som har frågat om man får lägga ner mobiltelefon. Inte. Nej. Inte än. Vad får man lägga ner i kistan? Om det ska den begravas i jorden kan man ju lägga i vad man vill. Men ska den kremeras, vilket ju det är fallet i, tror jag, 90% i alla fall här i Stockholmstrakten, så får man inte lägga med sånt som är av glas eller med batterier. Och det, omgärdat av vissa restriktioner. Men ska man begrava i marken så tror jag man får lägga någon ner nästan vad man vill. Om man tittar på den här klassiska, de här stora begravningarna, men vi behöver inte gå till riktigt till Egypten, för det var ju halva städer som de byggde upp det. Men man la ju, vikingarna la väl med, då hade man väl svärdet med sig så att man kunde försvara sig, eller? Så det beror ju på vem man var, såklart. De tydligaste spåren som finns bevarade, det är ju oftast från högståndssamhällets medlemmar, så det är kungahus, aristokrati och liknande. Och då är det väldigt tydligt att i de vikingatida gravarna, där när det är stormän, då kan det vara att man har pälsar, svärd, husdjur, kreatur, mat
för att man ska då vara väl skickad inför resan i dödsriket. En hövding eller en någon annan potentat ska ju inte förväntas vandra på egen hand, utan den ska ju fortsätta rida även efter att den har dött. Det får inte bli så att den, och man kan ibland hitta slavar, alltså skelett efter slavar, för att man förväntas ju inte behöva jobba bara för att man har gått och trillat av pinn, utan det ska ju någon göra åt den även i livet efter detta. Så där finns mycket, och just att det är pälsar och mat och liknande. Mat är ju av uppenbara skäl, man måste kunna äta även efter. Men pälsarna och vapnena kan ha en försvarssymbol, men det pratas också mycket om att det kan vara handelsfråga, att man tänker att man fortsätter handla in i dödsriket, då måste man ju ha saker att byta med. Har man en uppfattning om när det här med att begrava folk, är det sen så långt tillbaka man kan spåra så finns det gravar? Jag menar, har det en gång varit så att i primitiv tid, liksom ungefär som, jag menar, som flockdjur, att man lever och sen så plötsligt så faller någon ifrån och säger ja, och där var han. Han kan inte vara med på färden längre. Och så gick man vidare. Ja. Det finns ju, alltså dels finns det ju gamla gravfält i Sverige, till exempel gravfältet i Skateholm, där man både har ett stort gravfält för djur och ett för människor, och där det finns oerhört gamla fyndigheter. Sen finns det gånggrifter där man sköt in lite mer förnäma, förmodligen då avlidna, in i bergväggar, så att man kunde gå in och tänka, skänka dem en tanke, lämna kvar gåvor i form av ben oftast, olika ben och stenbitar. Sen så sker det ju ett skifte mellan den nordiska mytologin där man är helt besatt av döden och där man av tradition då sätter eld på graven i någon form. Det kan vara att man gräver ner hövdingen i marken och sen tänder eld på alltihopa, eller att man då lägger i en gravhög eller ättehög som det senare kommer utvecklas, där det blir mer som en familjegrav i det närmaste, och så staplar man. Och där kommer ju då elden en väldigt central del. Senare med den katolska medeltiden, då sker ju ett skifte, inte bara ett maktskifte i himmelen och på jorden, utan också i synen på döden. Och då blir det ju till att man helt plötsligt börjar begrava. Då får man ju inte heller elda kroppen, det är oerhört centralt. Det som idag är, som du är inne på, det mest vanliga med kremering, det är ju förbjudet. Fortfarande i katolska länder? Fortfarande i många katolska länder, absolut. Och 1887 som den första kremeringen sker i Sverige. Det är så pass sent. Och då skapar man detta, de här eldbegjutningsföreningarna. Exakt, exakt. Mm. Just det heter ju så, ja. Ja. Mm. Och där är ju nämnd Alfred Nobel en ledande profil till exempel. Han krävde ju också att hans pulsåder skulle skäras upp, för att man skulle vara säker på att det inte var skendöd. Och sen så skulle man då elda kroppen. Men det var ju alltså förbjudet fram till våra dagar, man säger, i modern tid. Är det folk oroliga idag när de pratar med dig för just det här med att är han verkligen död? Händer det? Nej, inte särskilt ofta tror jag. Och det är ju så att i den här biten så är inte jag personligen så mycket involverad, eftersom jag jobbar som kundrådgivare. Och det är bara vid undantagstillfällen som jag är ute på bårhusen, till exempel om man har någon visning eller någonting sånt. Men det är ingen som talar så där jättemycket om det, att man är orolig för att någon ska så att säga vakna till liv. Och jag tror att om man någon gång har sett en död människa så inser man att det är en död människa. Och allt som var den människan är någon annanstans och inte där i alla fall. Det finns ju inget liv. Så att jag tror att man, har man den erfarenheten, då förstår man att skeende är nog väldigt osannolikt i alla fall. Men respekt för om man har det, absolut. Men jag har inte kommit i kontakt med det själv. Mm. Det har ju gått i vågor, kan man väl ändå säga, du som är etnolog. Men vi vet ju till exempel då att vid förra sekelskiftet, när det är så mycket naturvetenskap och man tror så mycket på, och det är då som dessutom det blir ett hysteri att bygga alla våra stora mausoleer. Ja. Och då är det så trevligt att jag kommer från Filipstad, östra Värmland, och där har vi ett av Sveriges största mausoleer, och det är skänkt av amerikanerna till John Ericsson. Mm-hmm. Och John Ericsson, när han dör då, så blir det ju 1887, så tar man ju fram det största krigsfartyget Baltimore som finns i USA, och Baltimore får föra stoftet av John Ericsson över Atlanten. Och det är över 300 000 som står och vinkar farväl av stoftet i New York. Och när det kommer det så bor det bara 100 000. Alla står och tar emot stoftet här.
Och sedan så för man upp det då på hans brors järnvägar till Filipstad. Och det står folk hela vägen ända upp till Filipstad. Wow. Och då har man inte hunnit bygga det här mausoleet. Utan han får stå 10 år i ett kapell som finns i kyrkan. Och vänta på att det här väldiga mausoleet ska bli klart. Och där står han med en kista ovanpå. Och där uppe på toppen i ett jugendhus, fantastiskt naturellt. Och där hänger titta, den stora amerikanska örnen. Och det är liksom samma symbol som Värmland. Örn som örn. Och han har då en fredskvist i sin näbb och riktar flykten mot USA. Flott! Mycket. Är det många som besöker det här mausoleet? Ja, och jag har nu, för jag är ju road av död och begravningar som du vet. Och därför så var jag nu uppe och åkte från Aswandalen ända ner, Konungarnas dal. Mm. Och då hade vi en fantastisk guide som talade excellent svenska. Och som hade bott och läst, och han också, var också etnolog. Så då, och anledningen varför jag var så road av det här med Aswan, det är ju att det är vi på Finnshyttan som uppfann de stora turbinerna och som sedan elektrifierade hela Egypten. Man byggde ju Aswandammarna där för att få ljus över skriften. Och då bjöd jag honom med familjen från, från Egypten och kom och hälsa på och se Sveriges största glad. Tyckte jag var lite trevligt att ge en liten blick av ett riktigt mausoleum i Bergslagen. Det var där man gjorde den där spektakulära flytten i Aswan, eller hur? Ja, man flyttade den där. Massa bara man tittar på svartvitt. Men svenskarna byggde väl hela dammen? Ja, svenska, framförallt så var det vi som gjorde de här elektriska turbinerna. Ja, men jag undrar, men det var ett stort biståndsprojekt också. Det är säkert. Det är byggt, som ni vet, 2 och 12, det är byggt, utbyggt i olika omgångar. Mm. Och det är möjligtvis den sista omgången som vi läste så mycket om då på 60-talet. Får jag backa på frågan, så du nämnde, eller du sa kanske inte ättestupa, men hur är det med det? Är det en myt eller var det på riktigt? Nej, men i alla länder och kulturer där, det som är spännande med döden är ju att i alla länder, tider och kulturer, oavsett om man har trott på ett liv efter detta eller inte, så måste man förhålla sig till döden som fenomen. Man måste hantera den döda kroppen, man måste bearbeta människors sorg och känslor kring döden. Människor har ju livscykler. Mm. Där man kan se att här tar det goda livet slut. Och när det har varit, det har varit olika i olika kulturer och tider. Men det har absolut funnits lägen där man har känt att för sin grupptillhörighets skull, eller för den goda moralens skull, eller för livscykelns skull i kombination, så ska någon behöva kasta sig för ett stup, absolut. Mm. Sen är det här inte så vitt spritt som det verkar ibland. Mm. Ibland låter det som att det här är någonting som har gjorts fram till modern tid. Så har det inte varit. Nej, nej. Men har det inte varit vanligt bland nomadiserande folk? Jo. Att därför där har det varit ett faktiskt praktiskt bekymmer, ja. Så att säga. Jag tänkte, om jag nu apropå John Eriksson, om jag kommer in till dig och så säger ja, jag skulle gärna vilja ha ett mausoleum till, så att säga, ett monument över mig själv. Eller en liten pyramid. Ja, gärna en pyramid. Ja. Har du det, då tar vi och tittar i boken. Nej, men det räcker att titta på nysvenskarna, ja, och deras gravar. De är ju mycket mer monumentala. Så att gå där de nysvenskarna från olika har gravsatt, så är det ju verkligen monument. Mm. Och ett helt nytt sätt. Jag skulle nog vilja säga att det är ju tyvärr så att på kyrkogårdar så är ju hur gravstenen får se ut, det är omgärdat av restriktioner. Och det finns ju hur stor och hur hög och olika kvarter har liggande, stående och så vidare. Så att skulle du vilja ha ett litet mausoleum, så ja, då gäller det att hitta någon plats som funkar. Och det kanske inte precis just den kyrkogård där du vill ha att det ska vara. Men det har hänt en realitet, och det är Greta Garbo. Ja. Mm. Och då helt plötsligt kunde alla gränser upphöra. Och så uppförde man ett litet monument. Ja. Kan säga det också, på norra begravningsplatsen, deras ansvarig där, pratade jag med häromdagen. Mm. Han berättade att just byggandet av mausoleum har återkommit idag. Mm. Att människor söker den möjligheten och att de planerar för att köpa då en bit mark och att förvalta det, vad som ska byggas och sådär. Det... På några begravningsplatser, David, som du berättade, där finns det ju kvarter som är
Grind 1. Grind 1. Ja, det är grind 1. Ja. Där ligger alla mausoleum. Ja. Och det leder ju upp då till det som kallas Lindhagens kulle. Lindhagens. Eller som August Strindberg kallar det, Fåfängans kulle. Mm. Men han är också den som ligger nedanför. Ja, precis. Begravd. Och andra, somliga ligger då, det är ganska häftigt när man vandrar där. Man får vandra in i Urberget. Mm. Där finns några Bernadotte. Gravar. Där finns där. Precis Oscar Bernadotte med Ebba. Mm. För hustrun Ebba, där ligger... Där ligger Falkmans. Ja. Eftersom jag umgås i den familjen så dog ju Marianas mamma. Och då sa jag efter en tid, Marianna, nu måste vi planera begravning. Jaha, förstår du, men jag har bestämt att vi ska balsamera. Va? Så jag skulle balsamera mamma, du brände ju upp din pappa. Ja, men han var så ful. Och så skulle jag säga att mamma var oerhört vacker. Ja. Och det kostade då, där i 15 år sedan, 36 000. Att genomgå den här. Mm. Och sedan var man då tvungen att beställa gravöppning och då måste man ta dit en städfirma. Mm. För man måste ju polera upp kistorna. Mm. Och då läste jag i gravbrevet där att ja, en kista hade åkt ur graven där på 30-talet. Då sa man till Marianne, varför är den där kistan borta ur graven nu då? Ja, vi blev osams med Jonsson så då vi sa, ta ut kärringen och för in henne i Jonssons graven. Jonssonsgraven ligger alldeles intill. Det är väl ett, par, ett kvarter ner, tror jag. Mm. Det låter som helt omöjligt med en liten pyramid. Eller nej, det är man kan hålla på med. Absolut. Avslöjas. Jag tänker, på tal om det du sa om skönhet här då. Där vi pratade om det lite vid något tillfälle. Att, hur det kommer sig att det är så sällan man har öppen kista i Sverige. Uh-huh. Och ett av skälen, eller inte ett av skälen, det är av tradition och hävd och kultur och sådär. Men... En orsak jag föreställer mig i alla fall är att i USA till exempel, där det är oerhört vanligt, där finns det ju alltså en yrkeskår som ägnar sig åt kosmetik och att sminka upp eller till och med plastikoperera lik så att de ser ut som sin vackraste version av sitt unga jag, även in i döden. Så då gör man ju helt enkelt det. Du har varit där på begravning, du vet, de öppnar ju halva kistan. Ja. Tjong, för man har en fjäder så går halva kistlocket upp. Man får inte titta för långt ner för det är inget jobb. Nej, hela den där traditionen där som man har med funeral parlors och sådär, det är ju en helt, det finns ju inte riktigt i Sverige. Det finns ju en del andra länder också, men inte här kan man säga. Det kanske kommer, jag vet inte. Vi är traditionella, helt enkelt. Ja, sen är vi ett kollektivt tänkande folk. Mm. Vi är ju världens mest kollektivt tänkande folk. Mm. Och det har vi utvecklat då under 40 år, där vi odlar medelmåttan och... Och det finns ju inget annat land på jorden där vi har utvecklat en sån medelklass som i Sverige. Och alla tycker lika. Just nu ska alla brännas och spridas. Och där man ska vara inför döden ska alla vara lik. Ah. Att det blir just den känslan, att det är mer centralt än att man faktiskt hyllar den person den var och vad den gjorde i livet. Eller... Vem är det som bestämmer om begravningen, hur den ska vara, till syvende och sist? Ja, det kan man fråga sig, vem det är egentligen som har rätt att bestämma. Det finns ju en intressant fråga som jag har ställt mig många gånger. Och det är just det här med vem äger kroppen. Mm. Alltså det finns ju inget givet svar på det. Är det staten eller barnen? Eller? Men du kan ju skriva en önskan. Kan man göra. Men, vi hade ju uppe diskussioner till det här med just. Men troligtvis är det så att det är dödsboet som äger kroppen alltså, på något vis. Om man nu kan äga någonting. Ja. Men det är någonting. Men det är väldigt skillnad. Det är ju det som finns kvar efter den döde som egentligen ingenting då. Det är inte någon människor. Men hörde, det måste vara skillnad om det är ett barn. Alltså, om det är ett tydligt dödsbo och det finns ett barn, då äger man ju det dödsbo. Ja, då pratar du mer om arv. Nej, men vem som ska bestämma runt omkring själva begravningen, hur det ska vara. Och där finns det ju, enligt begravningslagen så säger man att man ska försöka följa den avlidens önskemål. Mm. Det är liksom en hederssak. Om det inte finns det tänker vi ju väldigt mycket på. Om det inte finns någonting så hoppas man kanske att man i alla fall har sagt någonting någon gång hur man vill ha. Annars får ju anhöriga försöka... Ja, göra någonting som de tror blir bra. Och det där är också lite lurigt, för egentligen finns det ingen riktig exakt definition av vad en anhörig är. Alltså om man inte har några släktingar, som man ju tänker först upp med anhöriga och barn och maka och make och så vidare, så är det, när det gäller en begravning, då kan det vara en granne som kan komma eller en god vän. Och då är det ju den som får bestämma om det inte finns några andra. Och finns det ingen alls? Om man inte har någon sådär som vill ta hand om en, då är det ju som här i Stockholm staden som tar hand om det genom boutredningsenheten.
Så vem som får bestämma runt det, det kan vara olika och det finns ingenting som är det vanligt att hugget i sten. Är det vanligt att det blir bråk? Bråk? Ja, eller att man har väldigt, väldigt olika åsikter om. Bråk och bråk skulle jag väl inte säga, så himla vanligt. Men jag vet kollegor som har råkat ut för att det nästan blir handgemäng där i kundrummet. Mm. Och man får gå ut och avvakta tills de är klara med det. Men det är ganska vanligt faktiskt att man inte är helt överens. Det är som att mycket kommer upp till ytan när någon dör. Och det är inte ovanligt att man har svårt att komma överens om hur det ska bli och vem som ska bestämma, vem som har mer rätt att bestämma. Är det barnen eller är det makan? Och i takt med att vi får mer och mer särkullbarn och olika typer av familjerelationer så blir det svårare och svårare. Och det där är som sagt, ibland blir jag nästan desillusionerad och tänker att det tar fram just det sämsta i människor när någon dör. När man borde sitta där och egentligen vara överens och hjälpa och stötta varandra. Så åker man i luven på varandra. Kanske att man gamla relationer som inte har funkat så bra. Eller att man kanske inte sörjer människan men den relation man aldrig hade. Alltså det finns otroligt mycket som kommer upp sådana här gånger. Men om jag i mitt testamente väldigt noggrant anger hur det ska vara. Mm. Är det då på något vis lagligt giltigt? Ja, testamente är ju oftast handlar om egendomar och sådana där saker. Jag kan inte få bestämma själv över begravningen. Du kan ge dina önskemål. Och så som sagt, vad begravningslagen säger att man ska försöka följa i möjligaste mån. Det där pyramiden eller mausoleet, det kan Nu får man faktiskt dela kroppen. Och det är något nytt i lagstiftningen. Så att du kan begrava ditt hjärta på ett ställe. Du kan begrava din kropp på ett annat ställe. Så det är helt lagligt nu. Men det har ju inte varit lagligt förut. Ja, jag är faktiskt inte helt kunnig på det där. Jag har läst på i alla fall vad det gällde för... Jag tänkte på det här med delade askor. Mm. Som ju nu har... Humanisterna har drivit den här frågan ganska hårt. Runt omkring flera traditioner inom begravningsbranschen som man verkligen kan ifrågasätta eftersom det är av gammal hävd och följer liksom kyrkligt och så. Och idag så ser det lite annorlunda ut. Och där är det ju en sån här fråga, ska man få dela på askan? Och det innebär ju egentligen i praktiken att man delar på stoftet om det sen är hjärtat där och det där. Men det är ändå en lite något utmanande tanke kanske. Men där finns det ju någon dom nu från 2013 som öppnar upp verkligen för det att det inte bara behöver vara religion eller religiösa skäl utan även andra skäl som man kan anföra för det. Så ja, jag vet inte vad vi kommer att få se i framtiden, vad som är möjligt. Men sprida askan, det ansöker jag hos... Ja, länsstyrelsen. Ja, nej, du kan inte göra det. Utan det är anhöriga. Du kan inte göra det i förväg, men anhöriga kan ansöka hos länsstyrelsen om att sprida askan, ja. Alltså när man död, då tar de ifrån en alla rättigheter. Ja. Jag tycker, det är fruktansvärt. Ja, men man har väl ett liv att leva även om man är död. Ja, det beror på vad man tror och tycker. Och tänker. Men på 60-talets slut, jag vet inte om ni minns då, men då blev det ju en väldig debatt om, vad ju Herbert Tingsten med flera, som hade en debatt, vad hände just med själen? För nu talar vi bara kroppen. Mm. Och då hävdar man ju då att energin går vidare. Och jag var ju då en ganska ung och blev väldigt delaktig. Och därför fick jag ju en intention att jag jobbade extra som sjukvårdare. Och då ville jag vaka på döende människor för jag ville verkligen se dödsögonblicket och uppleva vad som skedde. Och då kan jag ju konstatera att det fanns ju inte ett dödsögonblick som var det andra likt. Jag glömmer aldrig, vi hade en förfärligt ödmjuk, älsklig patient. Och hon hade den mest fruktansvärda dödskamp man kan tänka sig. 2 månader dog aldrig och vi kunde inte konstatera att människan kunde genomlida sådana kval inför döden. Den andra då, det är en riktig satmara. Och nu så ska jag gå in och göra en liten bricka åt henne på juldagsmorgon. Så jag förberedde det där och tänkte att nu ska jag vara laddad där så jag ska sjunga. Det är en ros utsprungen. Så jag gick in och gjorde det. Då dog människan. Rakt upp och ner. När du gjort så fint och gjort det i ansträngning och allt. Och då tänkte jag... Ja, sen tyckte jag hade utrymt det där med dödsögonblick, att de är väldigt olika.
Fick du bekräftat där att det var en riktig satmara, sa du? Men är det, då när du upplevde det, öppnade du då ett fönster? Som man gjorde för man skulle öppna ett fönster för att själen skulle kunna flyga ut? Alltså det var ju den här debatten som Herbert Tingsten med flera förde. Det var ju att man skulle kunna se energin. Och sen har jag ju ändå upplevt mina föräldrars döds... ögonblick och så här, så att jag har följt även nära anhöriga. Och dessutom om man har jobbat som jag då inom sjukvården så lärde man sig att konstatera att det börjar ju ofta med cirkulationen avtar i tårna och så går det uppåt och så småningom upphör andningen då. Och mycket bestämmer man ju ändå över när man vill dö faktiskt. Min pappa var ju, hade, jag var ju gjorde en tv-produktion och då ringer man klockan 9, klockan slår där i Bordeaux, jag sitter på ett slott och äter middag och då får jag gå och svara i telefon, då är min pappa då meddelar om att han är döende, så jag blev väldigt chockad och jag hade svårt att tala med honom och då säger han, jag dör inte förrän du kommer hem, förstår du, sa han till mig. Ja, det var ju lugnande i alla fall. Och jag fick faktiskt avbryta den där tv-produktionen, okay, men han dog ju inte. Ens när du kom hem? Och min syster och jag, vi satt där och då sa vi att nu pappa är nog dags att vi förbereder det här och att vi tar hit så du får den sista smörjelsen. Då sa pappa, det ska ske under gudstjänsttid på söndag. Och jag ska ha den och den, en kvinnlig person är snyggast. Ja, vi tänkte att du är pretentiös in i det sista faktiskt. Så att vi ringde den där prästen som vi väl kände och då sa han, ja, jag ska fixa det. Och du, din pappa har alltid suttit här på mina gudstjänster och skrivit recensioner. Så det är ganska skönt att han dör. I alla fall så, vi tänker, du lever ju inte till söndag. Och dessutom bestämde han vilket nattvardstyg han skulle ha, naturligtvis. Och sådär. Och han skulle absolut ha vissa tända ljus och sådär. Ni vet, det är syrgas och sånt där. Ja, då fick vi begära dispens och öppna fönstren. Det var ju mycket vaktmässa som gick åt för det där. För att kunna ordna det. Och det tycker jag är lite rörande. För att prästen ville då ha ett enskilt samtal med min pappa innan vi hade den här nattvardsgudstjänsten. Och då hade hon sagt till honom, hur är det med dig Johannes? Är du beredd att dö nu? Nu hade han varit tyst en lång stund och hade han sagt, jag ska tala om för dig att jag är faktiskt beredd men jag har ingen lust. Faktiskt medan min mamma å andra sidan var helt klar med livet. Jag har ingenting, du behöver inte komma och hälsa på mig. Jag är färdig, det är klart. Vi har väldigt olika inställningar för döden. Det är väldigt olika från människa till människa. Men det är just frågan där, finns det plats för själen? Finns det inte någonting det här med att kroppen lättar i vikt några gram i dödsomolikhet? Eller är det bara någonting som jag har? Är det, sån här? Det är ju en liten sån här vandringssägen som ja, den får nog avskrivas som, okay. Som ja, mytologisk i det närmaste. Vad kostar en begravning? Hur långt är ett snöre? Ja. Ja. Nej, men det är... Hur långt är ett en meter långt snöre? Det beror på om du ska ha din pyramid. Nej, vi talar en normal begravning. Ja, normal begravning. Ja. Ja. Mm. Präst, blommor, lite ljus och kaffe. Och, dyk, det är någonstans dyk, ja. Ja, det är någonstans där dyra tydligen, ja. 35-50 kanske någonstans. Men det där har ju, det finns ju vissa saker som är väldigt kostsamma. Till exempel dödsannons i tidningen är ju dyrt. Och sen det här med maten. Alltså måltiden efter. Har man många gäster så drar det ju iväg väldigt snabbt. Sen i övrigt är det ju ganska fasta priser för kista och så vidare. Det är klart det finns olika nivåer på kista också. Någonstans där, kanske mellan 35 och 50, handlar om många ärenden som vi har hand om. Nu är ju inte det företag som jag jobbar på en sån här väldigt högprofilerad byrå. Så att jag tror att om man går till en del andra byråer så kan det nog bli betydligt exklusivare
Och mer kostsamt också, förstås. Ja, ska man ha svarta hästar och sånt där? Ja, då, med primer och sådär. Då kanske drar iväg. Många testamenter ju för ett belopp till begravning. Mm. Mm. Ja, att man har tog en begravningsförsäkring. Exakt, och det är inte lika vanligt idag. Jag skulle säga att du sa någonting om det här med medelklass och att det ska liksom vara lite lika och kanske inte så utstuderat och sådär. Mm. Och så tycker jag nog att det är ganska mycket runt begravningar. Jag tänker ibland att det är nästan en generationsfråga, som min mamma. Det är ju, ja, hon är över 80 och sådär. Och många i den åldern är så att de vill inte vara till besvär. Mm. Och när de skriver någonting i sitt vita arkiv eller vad det är, så skriver de gärna att det ska då, nej, bara lägg min pappkista och bränn upp mig bara. Ja, det ska liksom inte vara någonting. Så sprid i natur, inga gravstenar eller någonting sånt där. Så att det finns någon sorts opretentiöshet här som sprider ut sig ganska mycket mer än mausoléer, enligt min erfarenhet. Man kan säga att hon är motsatsen till de faraoniska dödsmyterna. Ja, men speglar ju naturligtvis hur vi... Det speglar ju vårt samhälle. Det vill säga att du växer upp, du utbildar dig, du gör själv, du gör rätt för dig när du kommer i tid. Va? Och sen så när du är färdig så ska du inte ligga någon till last, utan tack och hej, leva på stan. Men jag tror faktiskt att vi upplever nu klimax att vara lika och vara kollektiva. Vi har aldrig varit så kollektiva. Mm. Våra barnbarn kommer att vara mycket individuella. Mm. Och jag ger mig 17 på att den generationen kommer att tala om att de har levt genom en grav. Mm. Det rimmar rätt väl med liksom mi här och hur man vill visa sig på nätet och hur man liksom vill komma fram på olika sätt också. Att det är klart att man vill designa och bestämma lite grann mer om hur man ska komma sig ihåg också. Det ser man ju bara på Instagram och Facebook, alltså att alla är ju, alla vill ju ta plats. När det gäller livet, ett eventuellt liv efter detta, som vi också ska prata om. När uppstår den tanken att vi, när vi börjar skilja oss ifrån blommorna? Jag menar, någonstans så en blomma, ja, den är vissen och död. Mm. Ja, tack. Vi tror inte att den eller... ett djur som äter upp ett annat eller vi dödar ett djur så tror vi liksom inte att det lever vidare. Och sen plötsligt så har vi för oss att det måste finnas. Vet man när det uppstår att tanken på ett liv efter detta? Så det kluriga med källor inom det här fältet är ju när det inte finns skrivna källor, utan det finns, och då får man titta på gravfynd snarare. Och då finns det exempel på gravar där man har grävt ner en äldre person och sen kan man göra sån här undersökning av skeletten och undersöka när ungefär de har begravts. Och så har man begravt till exempel ett barn under armen på en äldre senare. Och då kan man ju se det som uttryck för, om man så vill i alla fall, att det är någon form av skydd. Det är någon som ska ledsaga barnet genom dödsriket, att vara en guardian, någon slags ängel eller skyddsövervakare. Om man tar till exempel de gamla egyptierna som vi snuddat vid ett par gånger, där finns ju otroligt, alltså i den legendariska vid det här laget egyptiska dödsboken, där finns ju då pergament. Du har något sådant? Jag har ju utdrag ur den på armen. Och i den här dödsboken, det är ju den äldst bevarad ihop med den tibetanska dödsboken, där det är en skriftlig källa där man kan kika på vad man har föreställt sig om döden. Och egyptierna var ju fantastiskt genomtänkta med detta. Man bygger det som kallas uppståndelsens hus, som byggs där solen går upp. Soldyrkan. Man lägger där i kroppen och sen har man ju då hela den här då mumifieringen och balsameringen. Och den är ju extremt omfattande och reglerad. Man plockar ut hjärnan med en krok genom näsan. Därför att ser man ingen funktion med, så den kastar man bort. Organerna? Alla andra organ plockas ut genom ett snitt i mellangärdet. Och som läggs i de där flaskorna? Jajamän. Man lägger dem i urnor som man förser med gudahuven som då ska vaka över varje organ. Och sen är det mest viktiga och centrala organet är ju hjärtat. Därför att när man sen då reser sig på uppståndelsens morgon, då gör man det genom att man vandrar ner till Nilen och så får man ta sin plats i ett skepp som ska föra en över Nilens vatten. Och då är allt upp och ner. Då utmanas man av en slags demonska roddmän att göra allt baklänges. Så man ska bland annat då, med risk för att bli lite ekivok, men då ska man alltså äta med bakdelen och man ska... göra sig av med maten genom munnen och så vidare. Det finns en liksom upp- och nervänd logik i detta, eller logik är väl att ta i, men om man klarar den utmaningen,
då får man träda in i dödens rike där man då ska göra den här vandringen. Och där handlar det om att hålla kroppen intakt, för man är livrädd för knivar, vassa föremål, saker där kroppen kan styckas. Och det är utifrån en gammal legend om Osiris, den första mumien. Så då får inte kroppen styckas eller skadas. Och så möter man ett antal demoner och ett antal, det finns bland annat bloddrickaren från slakthuset man möter. Apisormen som är kaoskrafterna. Och sen vandrar man systematiskt fram då till dödens domstol. Och det är där då ens hjärta ska vägas mot sanningens och balansens fjäder på en våg. Och om man då är i balans och hjärtat inte skvallrar om förbrytelser man gjort inför Osiris, då, dödsguden och hans domare, då kan man då få träda in i de gyllene vassfälten eller fridens ängar. Alltså ett slags himlarike. Så det är ganska många delar man ska klara sig igenom. Och det var därför det var så viktigt att skicka med de här det här är som en instruktionsbok. Vad ska du tänka på? Vad ska du ha med dig? Och det blir som ett pass in i dödsriket. Mellan liv och död. Så att man faktiskt kan ta sig vidare. Det värsta som kan hända, det är ju att hjärtat slukas. Det är ju om det skvallrar om onda handlingar. Då slukas det av ett monster som är lejon, flodhäst och krokodil, de tre djur man är mest rädd för. Och då upphör man att existera helt och hållet. Då försvinner man. Medan annars får man då vandra vidare. Det är ganska vackert och ganska obehagligt. Det är en fantastisk skapelse. Ja. Som man kan räkna ut. Alltså det är otroligt. Och sen är det fantastiskt med de här grabbarna att de försvinner. Som är så jättestora i sandstormen. Och så är de borta i flera hundra år. Och så gräver man fram dem. De är ju ändå, vad är de, 30-40 meter höga. Ja, ja visst. Och bara borta. Och vad makabrare när du är inne på det också, som du säger Sven, att människor kommer på så märkliga saker och storslagna saker. Också hur vi sen skändar detta på olika sätt. Jag menar, när man så småningom grävde fram då de här legendariska pyramiderna, då tömde man ju dem på sina skatter men också på sina invånare. Alltså de som lagts till vila där inne i sina lindor, de tas hem till, inte minst Storbritannien. Där ordnar man då stora fester. Och så bjuder man in sina goda vänner och så har man en diné. Och sen på, när det är dags för kvällens klor, då lindar man alltså av bandagen eller lindorna på mumien. Och så tittar man då på mumien uppe på middagsbordet. Och ännu bizarrare blir det ju när man då tar sig en liten bit av mumien i fråga och mal ner till ett pulver som man ska äta, som gynnar allt från potens till kärlekskval till leprasjuka och allt möjligt som man tror sig kunna bota. Och gör man inte det, ja, då stoppar man mumien i tågen som bränsle för att köra ångloken. Och det här är ju två uttryck för någonting väldigt märkvärdigt och väldigt makabert i relation till en annan civilisation, en annan kultur och deras i allra högsta grad heliga ritualer kring livet efter detta. Men det är, man mumifierade ju även alltså hundar och katter och framförallt de man sen tog och eldade ångloken med. Ja. Men trodde man också att hundar och katter, de hade också, de gick också in i dödsriket och in i den gyllene vassfälten? Ja, det finns lite olika teorier där. Det vanligaste är att man inte riktigt jämställer människor och djur på det sättet. I modern tid har man ju gjort skillnad mellan kadaver och kvarlevor, där det ena är djuren och andra är människor. I det här fallet finns det en liknande, att det snarare är gåvor till gudarna. Att det ses som offergåvor. Det är det liksom mest spridda och förmodligen mest sannolika teorin. Att de är inte helt jämställda, men det här är en gåva till Osiris, till Tett som skriver i Livets bok och Anubis som väger hjärtat, de här olika dödsgudarna eller personifieringen av döden. När uppstår tanken om himmelriket? Så ska man vara strikt religiöst orienterad så står de ju inskrivna i begynnelsen genom Mose. Första Moseboken. Och du tar den kristna? I den kristna, precis. Men den finns ju redan långt innan flera tusen år. Oh ja, och till exempel den här scenen där man väger hjärtat mot livet och mot balansen. Den anses jag ha inspirerat både islam och kristendom i sin domteologi. Att man ska ställas inför Gud och dömas för sina handlingar. Rätt, fel, gott, ont, ljus, mörker. Och den dualismen är ganska så. Vi har den ju då även i Grekland, i den romerska, så att det är långt innan kristendomen och långt innan muslimen. Jajamän. Och där finns ju saker som har återkommit, till exempel detta att man stänger ögonen för man ska inte se döden i vitögat.
Det är ju en gammal grekisk tanke. Man lägger obolmynt på ögonen för att det ska vara då till lön för Charon när han kommer och ska segla din själ eller kropp över till dödsriket. Över floden Styx, då måste du ha mynt att betala med. Mm. Och det där har tydligen kommit tillbaka i bred bemärkelse idag. Det finns många som lägger mynt i ögonen eller i anslutning till ansiktet. De flesta begravningar i Sverige antar jag sker ju i kyrkans hägn. Tre av fyra. Mm. Och de andra är då, det vi slarvet kallar borgerlig begravning. Mm. Mm. Som, alltså är, som kan vara i stort sett vad som helst. Ja, det, är alltså, det, är ju, det finns ju en, vad ska man säga, en medlemstapp i Svenska kyrkan. Många som har gått ur. Och det var ju ett tag så var det väldigt många också som lämnade kyrkan. Så att det lär väl bara öka, kan man tänka, det här med borgerliga begravningar. Men det finns ju återigen hos ungdomen andlighet som växer. Mm. Så jag tror att vi har gått längst ner där. Man inser att det är något, jag är inte Gud. Utan det finns något som är lite större än jag själv. Och då kanske man vill ha inslag i sin begravning som på något vis... Ja, men hur begravningen ser, det är en annan sak. Ja. Men det finns inget regelverk kring alltså en icke-kyrklig begravning. Nej. Du är officiant också, borgerlig. Istället för prästen. Ja. Vad gör du då istället för prästen? Ja, i praktiken så blir det ju, man är som en sorts projektledare eller moderator eller vad man vill. Det är lite grann olika hur det ser ut, men ofta handlar det ju mycket fokus på att skriva ett minnestal. Och det är ofta mycket mer utbyggt och arbetat än kanske prästens griftetal som ju ibland kan vara ganska kort. Och sen är det ju att hålla ihop hela ceremonin med musik och med eventuella andra inslag. Moderatorn kommer in där om det är någon som ska läsa några dikter eller någon som ska göra någonting annat. Mm, mm. Och ibland är det inspelad musik och ibland är det levande musik. Men det är ju liksom att hålla ihop det här ceremonin så det blir en bra grej. Jag tycker det är fantastiskt roligt. Alltså att få lära känna en avliden person genom det som de berättar. Så skriver jag en berättelse om människan. Jag hittar inte på någonting. Jag bara berättar det de har sagt. Och så får jag föra fram det där i kapellet. Och det är helt otroligt att få liksom efteråt vara anhörig. Jag tycker att det är fantastiskt att få höra berättelsen om en person. Jag har vid två tillfällen, den ena var min bror och den andra var en väldigt god vän, så har jag blivit ombedd innan att det har varit så kallade borgerliga begravningar. Så jag har då varit den som har talat vid båren så att säga och introducerat musik och så vidare. Och det har ju varit... det har varit en fantastisk upplevelse, även om det har varit väldigt svårt. Men ibland så ser jag i andra sammanhang... Så jag går på begravningar så tycker jag det är så konstigt att det är en... Även om det är i kyrkan så är det väl lite konstigt att det är en kyrkans tjänare som står där och talar om en människa som han ofta inte känner. Eller har, utan all information han har fått via de anhöriga. Mm. Att inte prästen så att säga då sköter bönen och sjunger och så vidare och talar om kanske några ord om vart du är på väg och var du kommer ifrån. Men att det är någon annan som känner människan som gör det istället. Fast å andra sidan kan man tänka det att då är det ju dens perspektiv som du får lyssna på. Som känner, man har ju olika relation. Det kan om det är någon vän eller en släkting. Mm. Men en oberoende person som kommer in som jag kan ta allas perspektiv. Och det kan vara ett befriande också. Att jag inte har någon egen relation. Det kan också vara en del av den här professionaliseringen av döden som vi pratat om. Att döden förr var närvarande i hemmet och i vår närhet. Nu är det någon annan som gör det. Vi har flyttat fram den. Och det är professionaliserat. Mm. Det är någon annan som ska göra alla de här deltvätta. Inte hos våra judiska vänner, inte hos våra muslimska. För där är det Kevrach Shadisha, det heliga sällskapet och andra som kommer och tar hand om kroppen tillsammans. Men i det sekulära och i det majoritetskristna samhället, där är det en distans. Mm. Och då vill man inte heller behöva stå där inför den avlidne och inför sina anhöriga att dela sina känslor och tankar. Utan det ska helst någon annan ta hand om. Och så lutar man sig tillbaka och är med sin sorg snarare. Det rimmar säkert med liksom det allmänna. Mm. För mig är det ju ändå väldigt viktigt med de vänner man har eller anhöriga. Så är det den här närvaron. För det är ju ett sätt att sörja. Att kunna vara delaktig.
Och därför känner jag att själva begravningsceremonin är också en del av farvälet. Mm. Och man känner sig väldigt snopen. Och som det står i dödsannonsen, sker i stillhet. Mm. Vilket är ett konstigt uttryck. Mm. Att det ska ske i stillhet. Vad är motsatsen? Kan man fråga sig. Stå hej. Ja, men det har jag också undrat över. Det aktualiserades för ett tag sedan via... inte någon bekant till mig, men jag känner till förhållanden ganska väl. Och det var då mannen då, han var väldigt gammal i sig, han dog. Och då så stod det att begravningen sker i kretsen av de närmaste. Och då var det så att den här mannen som dog, jag hade träffat honom några gånger. Han var alltså i hela sitt liv extremt utåtriktad. Han var med i Rotary, han var med i fackhandelsorganisationer. Han hade ett jättelikt kontaktnät och han var medelpunkten på fest. Alltså det var en sån här, en människa som väldigt, väldigt många tyckte om och hade en relation till. Och när jag läste det då, så framförallt min sambo var väldigt god vän med dem, så sa jag, men varför det? Du ska inte folk få säga adjö? Mm. Och det var väldigt märkligt. Började det bli vanligare och vanligare att man vill hålla ner det av någon konstig anledning? Jag kan inte säga om det skulle vara någon trend så där direkt. Och man kan ju ha åsikter om det. Men det är en sak som jag tänker mycket för mitt eget jobb, att när jag ska möta kunder som ska planera en begravning, så gäller det att gå in i det här mötet och bara inte tycka något. Mm. Alltså inte ha några åsikter om något egentligen. Man måste bara vara väldigt, väldigt öppen, för att människor vill ha det olika och har olika utgångspunkter till varför de vill ha det. Så att, men du skulle inte ställa frågan om de sa det, att men Nisse hade inte han en massa, det är, nu väl, massa, det är ju ett massa vänner som vill säga. Ett öppet samtal, man försöker ju guida dem genom de möjligheter som finns och att de landar, men det ska ju vara deras önskemål och inte vad jag tycker, så att säga. Och sen är det ju väldigt mycket normer också. Jag tänker på när min kära älskade faster dog. De hade inga barn och min syster och jag stod nära, och vi ska då hjälpa vår farbror med den här begravningen. Och då ville vi naturligtvis kistbegrava henne i vår familjegrav. Det fick man kanske inte göra, för att man var tvungen att göra stoftprov. Jag hade aldrig hört talas om det förut. Och då visade det sig att det var någon 18-årig grabb som kom in och spett och gjorde stoftprov. Och då hade de kommit på ett stoft. Det hade ingen begravt där på 50 år. Och då fick vi inte, och då fanns en lag som sa att man får inte öppna den graven och sätta ner någon, för att stoftprovet hade visat att det fanns ett stoft där. Det hade inte återgått till naturen, så. Och då så sa vi, ska vi ha satellitgrav med snissrad bana då till någon annanstans, eller hur ska vi göra? Och då sa min pär, nej, vi bränner upp henne. För då gick det bra. Jaha. Och det var inte riktigt som vi ville ha en kistbegravning. Mm. Och sen hade vi begravningen, och då visade sig det här i Örebro då, att det hade en av de här ugnarna gått sönder, så det var helt enkelt kö på bränning. Så att då sa ni, vi kan inte, och det här går inte nu, förstår ni. Och om ni vill kan vi skicka henne och bränna henne i Norrköping. Nej, vi kan inte hålla på att köra den där kistan fram och tillbaka över hela Mellansverige. Ja, och då kommer det inte. Ja, då sa vi, då väntar vi till våren. Födelsedag. Och så sätter vi ner urnan på hennes födelsedag. Så närmar vi oss det och så sa vi, ja, nu vill vi då ha en samling, för det är så pass länge sedan. Och då skulle vi vilja ha klockringning och en liten sån. Nej, man kan inte ha klockringning en gång till. Men då isknade vi till faktiskt. Och hur det var, så fick vi en egen stund i kyrkan med egen klockringning. Ja, det är mycket normer, vill jag påstå. Ja, jag tycker humanisterna... Och ni förstår vad det kostar pengar. Mm. Men och gamla normer också. Jag tänker Bosse Larsson, skådespelaren, när han avled. Han var väldigt förtjust i sina hundar. Och så hade han uttryckt önskemål mycket tydligt i både sista viljan i testamentet och till sin sambo. Att jag vill att hundarna begravs med mig. Japp, sa alla anhöriga, det är klart att det ska ske. Men Länsstyrelsen i Västmanland formulerar då, jag kan inte formuleringen exakt i huvudet, men det står något liknande, att det skulle strida mot god moral och samhällets pietistkrav.
Och det är ju gammalt teologiskt språkbruk som absolut har haft sin funktion i samhällets historia och i relation till döden och det döda. Men i det här fallet var det ju då en sekulär begravning med en sekulärt icke-troende person och hans hundar, där det är allmänt känt i kretsen av de närmaste att han vill ha det just så, och de nekas med ett länsstyrelsebeslut som skulle kunna vara formulerat av en kyrka vid senare sekelskiftet. Och det är intressant att det är en sån här norm som då lever kvar, för hundar och människor får inte blandas. Det är skillnad på kadaver och kvarleva, där det ena är djur och det andra är människa. Men om nu han vill det, så borde det ju kunna mötas med en viss förståelse eller en viss öppenhet. Men icke i det här fallet. Det är ju i alla fall Sverige, så det finns ju regler för det. Det finns regler för det. Men en översyn av det här skulle välkomnas faktiskt. Mm. Jag skulle vilja återgå till en sak som för mig är lite viktig. Och det är väl att vi är uppfödda i en kultur. Och nu tror inte jag att jag är Gud. Jag tror på Gud. Jag tror att något är större än jag själv, och att jag är möjligtvis en strimma av gudomligt förnuft. Sen kan jag inte fastställa vad den guden är och den är, kan vara. Men den är för mig min gud, så att säga. Och då är det väl ändå så att jag är uppväxt i en tradition av lutheransk kyrka. Eftersom min pappa också var kyrkokantor, så har jag ju stått där och pumpat på hur många begravningar som helst, kyrkorgen så där. Och då är det ganska naturligt för mig, och då tycker jag att det blir skönt att få vila i den kulturen som man har med sig. Och jag vill inte ha någon grammofonskiva eller någonting annat, utan jag vill naturligtvis ha orgel och jag vill ha klockringning. Och jag vill ha det som min tradition bjuder. Och det ger mig stillhet. För jag tycker en begravningsgudstjänst, den ska bjuda den som kommer dit. Varje människa som är på den här begravningen har en unik relation till den döde. Och jag tycker inte om dig för den du är, utan för den jag är när jag är tillsammans med dig. Och där finns det unika i relationen. Och då måste var människa få ta sitt farväl. Men jag gör det gärna under en ceremoni som ger mig stillhet. Jag behöver inte ha några personliga ord. Jag behöver inte ha någon som står där, utan det räcker för mig att solen går upp. Men med begravningskonfekt. Ja. Vi måste återvända till detta. Var, och då är det så här att jag var nyligen på en begravningskonfekt. Ja. Och då fick vi ju myrra. För myrra är, ni vet vad myrra är. Mm. Vet du vad myrra är? Nej. Ska du berätta vad myrra är då? Ja, om jag tänker på samma så är det ju rökelse. Nej, det är rökelse. Ja. Myrra och rökelse är två skilda saker. Så myrra är... Nej, förlåt, i den här lilla askan. Nu tänker jag Nej, myrra är ju ett sediment som fanns i öknen i vissa kaktusorter eller vad det var. Och det var något sött som man gjorde då. Mm. Och det var det dyraste som fanns. Motsvarande det som finns i berättelsen om de tre vise männen. Ja, de finns ju. Ja, just det. Ja. Och nu var det en god vän till mig som dog. Och då var det ju en mycket duktig hantverkare på begravningskonfekt. Och som gjorde då en typ av papper, men i form av oblatpapper. Och sen la man in myrra där i den. Och när vi gick då så fick vara en i present ett litet begravningsbrev, en konfekt med myrra i. Elegant. Mm. Och det därifrån det kom, det som du hade hemma? Nej. Jag har ju en större samling av begravningskonfekt. Och du undrar, varför har du det? Nej, för jag skrev ju en uppsats om begravningsseder. Där kom etnologi. Det. Så då samlade jag på mig, och sen var det så att alla tyckte det var så kul, så jag fick en massa samlingar, så jag har en större samling. Och de är ju väldigt olika, borgerskapet har ju sin och allmogen har sin, och det var ju alltid något sött. Så den där lilla roliga historien som jag började med. Men det är alltid små deviser. Och de här stora konditorierna i Stockholm gjorde de stora, jag menar, borgerliga begravningarna. Då kunde man beställa de här. Och det var då små deviser som hade med stoftet att göra. Ja. Fick jag Sen har jag även fått från allmogebegravningar. Hur skiljer de sig åt?
de borgerliga och de allmogens? Ja, de här stora borgerliga, de var ju mycket papper. De var invigda och det kunde vara silverpapper och guldpapper och det kunde vara frans och utan frans. Men i vissa kulturer fortfarande så får man ju doppresenter, framförallt i England. Så att det här att få något sött med sig hem, för det är ett minne av liket. Mm. Man tog ju med sig det där. Och det var det vi fick nu med myrra. Mm. Så jag har min lilla ask där med den här personens lilla begravningskonfekt som är det sista vi har kvar av den vänskapen. Förväntas du äta upp den eller är den som ett minne? Man kunde äta upp dem, men de flesta sparar dem ju. Ja. Det är därför de finns kvar. Mm. Har du bestämt någonting om din egen begravning? Jag har inte skrivit ner, men jag har en viss uppfattning. Är det någonting du kan dela i oss? Ja, jag vet inte om jag ska säga det här, utan det kan jag säga... Du har ju ett antydning med att du vill, ändå vill traditionellt, du vill bevara... Ja, jag tycker ändå hjärtat ska vara i familjegraven. Mm. Mm. Och så tycker jag ju att det vore skojigt om min lekamen blev en ny nationsgrav. Så min idé är att jag ska skänka pengar och så ska det stå på gravstenen. Tacksamma studenter, reste vård. Det är flott. Ja, om det blir en sån insamling så lovar jag att skänka pengar, måste jag säga. Har du funderat på det? Jo, jättemycket. Ja, det är klart. Nej, alltså... Har du valt begravningsbyrå? Nej, grejen är ju den att... vi får ju rabatt hos FON. Nej, men jag tänker så här... Vi pratar ju mycket om det här, hur otroligt bekvämt det är när anhöriga har då den avlidnes önskemål. Alltså, det är, man lättar ju det trycket på dem i en ändå så redan svår situation. Väldigt bekvämt är det. Så vi uppmuntrar ju också människor att skriva ner. Det behöver inte vara i den här fina broschyren. Skriv det på ett papper bara eller prata om det vid frukostbordet. Hörru du, hur vill du ha det egentligen? Så att man liksom får till det bara så att vi vet. Men sen har jag blivit mer själv, att jag nästan går åt andra hållet. Jag vet att jag vill inte bli begravd i kyrkan. Det är liksom grejen. Och det har jag inne sagt. I kyrkan? Inte i kyrkan. Inne i kyrkan, nej. Nej, inte i en alltså kyrkan så, nej. Så det ska inte vara det. Jag är däremot med fortfarande i Svenska kyrkan, för jag tycker att jag kan betala lite grann för kyrkan och det. Men sen har jag blivit mer så här att jag tänker att jag ska säga till mina anhöriga att gör som ni vill. Alltså, det kanske inte är så bussigt. Vilket problem du överlämnar. Ja, jag vet. Ja. Men det känns som att jag är inte med och de kan säkert komma på någonting som blir bra. Så att jag går lite grann mot mig själv här. För när jag pratar med kunderna så är det mer att man ska göra det. Men när det gäller mig själv så går jag lite grann åt andra hållet. Så att, men det där med snittar och bubbel före, det tycker jag är en rätt bra idé. Och så bra musik. Mm. Filip, har du funderat på din... Men jag tänker vi har ju spänt mellan de här väldigt så att säga, ödmjuka, lite mer anonymiserade begravningsskicken. Och sen som motpol kan man säga, det finns en fantastisk bok som heter Dödens teater som handlar om kungligt begravningsskick. Och den minst ödmjuka begravningsritualen jag känner till i alla fall, det är väl Gustav III:s smyckning av slottskyrkan. Han klär hela kyrkan i skog med träd. Och sen så gör han en stjärnhimmel i taket och sen så sätter han polstjärnan högst upp och så sig själv under polstjärnan i en enorm byst. Och det är Frank Egrén som ritar det där, väl? Ja, och så säger han då så här, bort över mig endast polstjärnan och Gud. Och om det är ytterkanten på ena sidan och den här anonyma utslätade och jag har inte gjort någonting särskilt att uppmärksammas för det på den andra. Så tänker jag att man får lägga sig någonstans i mittfåran och tänka att men någonting har jag väl förhoppningsvis gjort för att få sörjas en skvätt i alla fall. Och att människor kommer ihåg en och bär vackra minnen av våra samtal och möten och liv tillsammans. Jag tänker att det är nog inne på det spåret att vi måste nog låta döden ta mer plats så att människors minne får ta mer plats. Därför att människor berör andra människor och det ska få efterspel också in i döden, så att säga. Hur ska din begravningshus sen? Ja, jag har ju eftersträvat evigt liv, så att jag har inte funderat på det överhuvudtaget. Nej, jag har faktiskt, jag blev sjuk, allvarligt sjuk förra året och då började jag fundera på det, men jag har inte haft några... djupare tankar, men jag hoppas i alla fall en sak är säker, att den ska i alla fall inte ske i kretsen av de närmaste, utan den ska vara välkomnande. Om det är
de människor jag har känt genom livet, om de vill komma och säga hej då, så ska de vara hjärtligt välkomna. Men detaljerna, de får det ut lite senare. Tänker du inte att du lever kvar också genom det synliga arbete du har gjort i roller och i program och liknande? Att där finns ju, tänker vi, pratar ibland om artificiell intelligens, att man kan leva kvar genom robotik eller genom Facebook-konton som tickar på, så att det kunde vara något liknande. Ja, men det är ju något sånt, för mig är ju, alltså det här livet som tycker jag som vi alla befinner oss i är ju så fantastiskt, och det är så roligt om man träffar så många människor, man ser så mycket vackert, man hör så mycket vackert, man upplever så mycket vackert, så att det är liksom ingenting som, när det är slut, tror jag, det är slut. De frågade väl David Attenborough, vad tror du händer efter döden? Nothing. Så, vilket jag tyckte var ganska, sen är det slut. Sen finns det ju, vilket är ju intressant, att det gör ju alla människor, har ju nu lämnar ju ett avtryck på ett sätt som jag aldrig har gjort tidigare. Genom att mycket av det jag har gjort finns på YouTube. Va? Och människor som inte har levt så att säga offentligt så som jag eller som Carl-Johan har gjort finns ju på Facebook och så vidare och så vidare. Och det är ju intressant, för det enda tror jag vi har missat, och då ska jag faktiskt ta och fråga dig nu när vi förlänger det hela. Vem sköter internetdöden? Om man ber, gör du det? Nej, det finns företag som ägnar sig åt att jobba med de digitala spår som man har gjort. Och nu har det blivit många av de här plattformarna. De har ju också möjlighet att man omvandlar Facebook-konto till en minnessida till exempel. Och det här tror jag att man kommer att jobba mer och mer med det. För annars befolkas ju de här mer av döda än av levande snart. Ja, ja. Så att det krävs verkligen att någon jobbar med det här, det tror jag. Ja, du funderar på det. Du har ju också massa av spår ju, elektroniska. Nej, jag faktiskt inte alls. För jag kan ingenting om sånt där. Jag är inte road av sånt där, så att jag har inte funderat på det. Men jag tycker det är intressant att veta att det är fler som lever idag än som någonsin har levt på jorden. Det tycker jag är en intressant sanning. Och någonting annat som jag tycker också är ju speciellt, det är ju det här som du sa, Nordstjärnan. Därför att ni vet att vår mest kända konstnär från Skandinavien heter Eliasson, och han har en väldigt konstigt förnamn, för att han är ju islänning dans, och han är ju den enda som har fått gjort en separat utställning på Grand Palais levande. Men ni vet att han skulle ju tända då en nordstjärna över Nobelmiddagen. Och då samlade han alla energier från den sommaren och fyllde den på något egendomligt sätt, så det blev en stjärna som tändes över snillorna som åt Nobelmiddag det året. Och sen säger han ju följande sak, vilket jag tycker är ganska spännande. Konst och vetenskap är samma sak. Vetenskap är att ta reda på vad universum består av. Därför har vi universitet. Konst är att ta reda på vad människan finns i universum. Oh. Det är ganska fint. Det tycker jag var ett alldeles utmärkt slut på detta program om döden. Men den här programserien är faktiskt inte slut. Det blir ytterligare ett program, och då ska vi tala om hur man kan förbereda sig inför döden. Vi ska prata om pensionssparande, om frivillig dödshjälp och dilemman kring detta. Och så ska vi fundera lite på vad döden kostar samhället och när vi som människor börjar bli tärande. Jag säger tack så hemskt mycket till Carl-Johan, tack så mycket Katarina, tack så mycket Filip. Det har varit ett väldigt, väldigt roligt samtal, och jag har lärt mig väldigt mycket. Tack för att ni kom. Tack.